Mitt namn är Lisette Isak och jag jobbar som ansvarig för Application Management-gruppen här på Kappahls IT-avdelning. Jag känner att varje dag är olik den andra. Det är väldigt mycket energi och det är väldigt mycket kreativitet och visar till att hela tiden leverera i samråd med våra beställare. Så vi jobbar tätt, vi jobbar nära och vi jobbar för det bästa för Kappahl. Jag började på Kappahl för 2 år sedan och då startade jag som teamlead för Customer Experience-gruppen inom Application Management. Och nu har jag tagit ett steg vidare och fått en annan roll. Och jag känner att med den förändringen som sker i den här branschen så skapar det nya möjligheter. Det gör att vi förändrar oss, att vi hela tiden måste tänka på vad är mitt nästa uppdrag, vad är min nästa roll, vad är min nästa utmaning här på Kappahl. Och det tycker jag är jätteviktigt och en förutsättning för att jag ska stimuleras i mitt arbete. På Kappahls IT-avdelning så är vi ungefär 40 personer. Vi är en bredd med både killar och tjejer och mångfald av alla dess slag. Vi sitter ju på ett huvudkontor där samtliga funktioner finns närvarande. Så du har inköp, design, sortiment, det finns varustyrning, logistik och också hela kontakten med butiken och e-handel. Det gör att vi har en bredd i systemfloran som gör att IT-vardagen är väldigt, väldigt rolig. Våra roller på IT-avdelningen är väldigt breda och djupa och det gör att du både har ett ansvar för det som du jobbar med idag, men du ska också se till att det förbättras och förädlas utifrån vad som händer i omvärlden. Du måste vara där ute och kolla tekniken, undersöka vad kan vi förbättra idag inom alla delar, applikation, hosting och så vidare. Och det tycker jag är jätteviktigt för våra IT-roller för att de ska bli riktigt kraftfulla. Vi har alla kompetenser och roller här på IT-avdelningen, allt från lösningsarkitekter till systemutvecklare, systemansvariga och såklart hela vår infrastruktur och hosting och servicedesk. Och det tycker jag är viktigt för att man ska känna att det är en dynamik och en härlighet i helheten av leveransen av IT.